Det här första steget vi gör här i Hofors, det sänker vårt avtryck med 20-25 000 ton. Om vi gör det här där det går inom Ovako, så sänker vi våra utsläpp med ungefär 100 000 ton. Översätter vi det till Sverige så är det 5 miljoner ton och i hela världen 300 miljoner ton. Så det är ganska mycket vi pratar om.